Gilla? Lika mycket. Vad har du fått? Jag klarar det för att hej till publiken! Hej till publiken! Men ni kan ju inte slänga mig på fötter. Nej, det är ju inte komma. Ja, vi är ju på väg, Milo. Ja, båda sen så här. Vadå för planer? Vi ska träna imorgon. Träna! Träna! Man kommer med. Varför fläkten är på? Jag försöker kyla ner. Det är 2 mil på skärmen. Tre armar. Tre armar. Ayia Napa.
så jävla skönt. Det är en typ dans du kan. Är det bara den? 2 euro. Två euro. Ja, du får prova den andra pen. Minno. Funkar innan allt. Nej. Det är bara grisen att du gjort nästan. Den fågeln hade varit nice. Men den är det svåra på. Den får du. Nej! Jo. Jag vill ha en greta gris. Jag vill ha en greta. Jag kan ha en greta gris. Han kan bli platt. Drunken pig. En drunken pig. Jag har inte ont i hålen här. Håller han nu? Jag var inte kunnig. Här har vi en av farorna. Närmast rummet. Men det är greta grejer. Ett bort när vi passerar. Här har jag i mina byxfickor. Mannen med guldbyxorna. Greta gris. Yeah.